Va? Ming. Oj, nej. Hej då. Angeling. Ja. Ett problem här inne. Jag ska visa vad. Gott. Men problemet är för att lösas. I vanliga fall så skapar man ju luften i köksfläkten eller varför inte i våtutrymmet. Vi har inget sånt på övervåningen här. Då måste vi hjälpa verkligheten på traven. Och det ska vi göra med den här mojängen. Det är en vanlig skorsten med en fläkt i. Och i och med att den blåser ut luften, då kommer det bli tillluft ovanför fönstret. Och så är den här genialiska konstruktionen. Man kan då applicera på vilken takvinkel som helst. Det här är så, jag älskar såna här bra lösningar. Nu kommer den här hjälpa till så att vi får tillluft in i sovrummet. Och familjen kommer sova mycket, mycket bättre. Så här blev det till slut. Behövs ingen takpapp på. Det blir bara lite stor. Nästan så att det är ett reportage om compact living.